Dines MMA-nytt här i Köpenhamn för Cage Warriors 66. Där Lina Aktar Länsberg imorgon möter Emma Delaney. Så Lina, precis vägt in. Inte lika törstig nu kanske? Nej, jag är fortfarande lite så här vinnögd och tar i munnen, men det grejer sig. Så fortfarande lite sådär bastulullig? Ja, lullig är ett ganska snällt ord, men ja, det kan man väl säga. Ja, jag tänkte, du ser lite annorlunda ut nu än du gjorde i måndags när vi intervjuade dig. Det känns också, antar jag. Ja, det är det. Det känns bra. Men någonting som också känns nu, den här frustrationen, fått så många matcher avbokade. Nu har du också lite av den här frustrationen att du har inte riktigt fått äta som du vill. Känner du verkligen att det kommer löna sig imorgon mot Emma Delaney? Jag får aldrig äta som jag vill när jag fightar. Så att det lönar sig absolut. Så kan jag vara lite irriterad på att hon inte fixar vikten också. Ja, vad tycker du om det? Lägger det en lite extra gnista i matchen kanske? Ja, både ja och nej. Det gör det väl alltid. Alltså, sen beror det väl på hur mycket folk har ansträngt sig, kan jag tycka. Ser man att de har ansträngt sig till max liksom, och inte fixar det, så det är en sak. Men ja, kommer man och ser ut som hon gjorde och inte klarar vikten, så blir man lite mer irriterad. Har det på något sätt påverkat din inställning eller din taktik på något sätt? Kanske du tänker att du skippar touch gloves, eller är det bara, kommer du rulla på som vanligt? Nej, alltså de har det bra reglerat i kontrakt och så. Vad som händer med pengar och betalning och sådär när man missar vikt. Så att det är strunt samma. Och du ska då köra väldigt nära hemmaplan här i Köpenhamn. Martin har ju talat här väldigt många gånger. Jag antar att du också har gjort det. Jag vet inte riktigt hur många gånger, men några stycken är det i alla fall. Och vad tycker du om den danska publiken? Är den annorlunda från den svenska? Kanske lite mer högljudda? Eller? Oj. Jag har hört att det blir slagsmål här efter i publiken. Men det har vi haft i Malmö på sistone också. Så, att det... så det blir nog bra. Ja, förhoppningsvis blir det inga slagsmål. Men ja, kanske lite heta känslor. Men så då för fansen som har tagit hit sig imorgon. Du har sagt armbågar och blod, vad de ska förvänta sig. Har du någonting nytt eller ytterligare att tillägga till deras förväntningar? Nej, jag har spetsat armbågarna bara. Jag har slipat på dem hela nätterna. Ja, jag tror den svenska fansen ser fram emot att se Lina Aktar Länsberg äntligen få använda armbågar i en MMA-match. Och det kan du se i matchen mellan Lina och Emma Delaney som sker här på Cage Warriors 66 i Köpenhamn imorgon. Tack så mycket, lycka till. Tack själv.